strax ut på den sista bort långsidan, nummer 3, Cadabra Bullets i ledningen. Utvändigt 15, Bosse Rich, ryggledaren 6, Cadway Tanks. Andra utvändigt 7, Ferrari Gil. Med där bakom nummer 9, Karen Victory. Som trea på innerspår, nummer 12, Bravo Kadir. Nummer 3, Cadabra Bullets leder med halva längden. 15, Bosse Rich på utsidan. Nummer 7, Ferrari Gil, finns där som tvåa i andra spår. Med det 3, Cadabra Bullets i ledningen. 15, Bosse Rich som tvåa. Längre ut provar 7, Ferrari Gil. Invändigt dock nummer 3, Cadabra Bullets. Där är bilen släppfältet i V5-ans tredje avdelning. Snabb utifrån nummer 6, Cadway Tanks. Invändigt 3, Cadabra Bullets. Nummer 3, Cadabra Bullets. Den stora favoriten försöker att ta emot utvändiga 6, Cadway Tanks. Lucka till nu galopperande nummer 4, Selfie NO. Det är favoriten 3, Cadabra Bullets, som har behållit ledningen 6, Cadway Tanks nere bakom. Lucka till tredje hästen nummer 12, Bravo Kadir. Första 500 metrarna på ledande 3, Cadabra Bullets, efter kilometertid runt en 11. I rygg på ledaren 6, Cadway Tanks. Framåt först i andra spår har vi 7, Ferrari Gil. Via tredje bakifrån avancerar nu nummer 15, Bosse Rich. Samtidigt som ledande 3, Cadabra Bullets, har gått ur den andra svängen. Fortsatt framåt via tredje 15, Bosse Rich, som är på väg fram till positionen först i andra spår. Ger då andra utvändigt till 7, Ferrari Gil, som trea i andra spår. Där finns nummer 9, Karen Victory. 1000 meter på ledande 3, Cadabra Bullets, en 15,5. Längre ner på innerspår som trea nummer 12, Bravo Kadir. Fjärde invändigt har 8, Sidner Special. Femte invändigt nummer 11, Fanny Band. Sjätte invändigt 13, Single Barrel. Tittar vi en bit ner i andra spår så har vi som trea 9, Karen Victory. Följer där bakom som fjärde i andra spår nummer 4, Selfie NO, som återkommer näst sist i andra spår. Nummer 14, Listas Matrix, avslutar ju rätt, Tracy's Princess. Dryga varvet kvar med nummer 3, Cadabra Bullets, i ledningen på utsidan. 15, Bosse Rich. I rygg på ledaren nummer 6, Cadway Tanks. Andra utvändigt för 7, Ferrari Gil. Galopp nere i kön hade vi för 14, Listas Matrix. Strax ut på den sista bort långsidan, nummer 3, Cadabra Bullets i ledningen. Utvändigt 15, Bosse Rich, ryggledaren 6, Cadway Tanks. Andra utvändigt 7, Ferrari Gil. Med där bakom nummer 9, Karen Victory. Som trea på innerspår nummer 12, Bravo Kadir. Nummer 3, Cadabra Bullets, leder med halva längden. 15, Bosse Rich på utsidan. Nummer 7, Ferrari Gil, finns där som tvåa i andra spår. Med det 3, Cadabra Bullets i ledningen. 15, Bosse Rich som tvåa. Längre ut provar 7, Ferrari Gil. Invändigt dock nummer 3, Cadabra Bullets.